Är du kör på? Okej, nu kör vi. Det är något skrattar gott där. Okej, paus. Vad fan? Vad fan gjorde du för någonting? Det är fan ont alltså. Jag kör. Ja, vad gör ni för någonting? Var ni ute ikväll eller? Ja. Vad ska ni göra? Vänta. Jävla maskin på min rygg alltså. Ja. Har du fått någon smäll?